Hej och välkomna till min YouTube-kanal. Här visar jag några klipp som jag har filmat förut. Strömstad. Fredrikstad i Norge. Krigsmonument i Bastogne. Den amerikanska krigskyrkogården i Normandie. Saint Mère Église i Normandie, Frankrike. Plantaget i Vänersborg. Akvedukten i Håverud. Dalslands center i Håverud. Tack för att ni tittat. Kommentera gärna i kommentarsfälten. Ge filmerna tummen upp. Prenumerera och dela gärna filmerna. Ses vi nästa gång.